chicken. Glöm inte att följa oss. Han har en kille. Ja, vi alla har killar. Man skulle inte kunna tro det. Man skulle inte kunna tro det. Speciellt om... Alltså, 360. Aj! 50 rosor om någon finns. Stia. Är det favoritmat? Oj, instan. Amanda Rosendahl. Kan jag få någon av er snap? Ja, Amanda... Understryk. Ja, Rosendahl. Jag har en han är så. Fisk. Ja, det är gott. Hur många har vi? 350. Min snap är... Ja, men lägg upp på vår TikTok då. Då kan du få follow snap. Back. Alla våra snap är i det understryk. Vad är stal. Vad är favoritmat? Pannkaka. Vad? Ja, oh, fan vad gott det hade varit. Jag måste fråga om jag kan äta pannkaka idag. Nej. Jag blev fan med min palsternackssoppa alltså. Vad blir det för mat idag? Yeah, we are. Aj. Pannkaka. Are you sisters? Yes. Det här svaret. Syns det? 360. Du kan få en 390. Om du kör på vår kortlek. Vad var det hette på snäpp? Amanda Rosengårds. Jag har pannkaka idag. Mm. Varför ser hon som en... Kurdiska räven springis. Han har slängt sig som där hittar man avlyssnar och allting. Ja. Just det. Om man har... Jaha, jag tror att vi är i Malmö just nu. Jag saknar Sverige. Okay. Nej, du bor faktiskt i Göteborg just nu. Nej. Mm. Hej Elin och Börje. Han tog sig sjukt snygg. Cuties. Cuties. Coyote. Oh my god. Tack. Du. So you made a card game. Du är ett grattis söt. Skrivit man på snabb. Erik. Hur många år? Nej men Adda Ida understryk Stal på Instagram. Det är min... Det är alla våra, så vi har en gemensam snap för vi är systrar. Mm. So I something. Need a map because I got lost in your lazy eyes. Vad är det? Tuva! TikTok! Oj, jättemånga! TikTok! Fortsätt då, det är 7 stycken. Aj. En hel äng av TikTok! Hur många år är ni? 18 plus. Jag skulle kunna tro att jag är 10. Mm, det luktar så gott. Jag är sidekick. Nej men. Hur i helvete? Nej men. That was kind of scary. Står inte hur heller. Gå. Jag vet. Jag lade till min tjej på snap nu. Nej men. Hur i hela friden? Girl in the back is so cute. What's her name? The fuck? No. Fyra taco stammes. Det blir en taco bread. Oh. Nice. Snälla kan du... Jag är faktiskt kille. Så jag addar inte folk på snap. Ja, det har blivit som en 14-årig. Jag visste inte hur det funkar. Nej, vi är inte 14, vi ska ju vara. Alltså, inte det här lite sus. Alltså... Och så måste man följa det här kontot. Alltså... Oj. Oj. Sus. Nu ska jag faktiskt... Ja, någon gång har jag naturligt. Ja. Massa hästar. Kan man inte dela profilen? Jo. What the fuck? What the fuck? Är ni i lumpen nu eller? Nej. Ja. Ja, men... Skriv. Det är en liten sån. Ja, om du köper en kortlek kan vi bli tillsammans. Kanske. Okej då. Oh, vi borde typ. Kan vi inte göra det på helgen? Baka kanelbullar. Baka kaka. Ja, gärna. Jag kan baka. Vad gör ni imorgon då?
Jag är fan ledig imorgon. Men då bakar det imorgon. Ja, vad om jag får ta alla bullar? Ska du baka bullar? Då hostar inte jag. Jag kan hosta om ni kan ta det till mig. Din mamma... Åh, snäll. Fortsätt så. Nu måste jag gå. Sakna mig inte för mycket. Ska du... Aj, mitt hår! Aj, ska du dra på riktigt? Ja. Va? Ja. Nej. Jag måste... Aj, du får inte. Mm. Alltså, vi ska stänga av, eller? Nej, ni kan fortsätta med det. Nej, jag vill också. Okej, okay. Snälla, ja. Hej då, ja. Glöm inte att följa oss. Puss och kram. Hej då, glöm inte att följa. Följ oss innan vi stänger av. Hej då. Bra färsvete.